intressant. Jag jobbar som forskare och psykolog på arbets- och miljömedicin på Sahlgrenska. Vi forskar om arbetslivet. Så det här blev jag väldigt nyfiken på. Jag blev nyfiken på flera olika saker när det gäller den här arbetstidsförkortningen. Till exempel hur påverkar den sociala klimatet på arbetsplatsen. Men också hälsa, framförallt återhämtning. Vi vet ju att brist på återhämtning är en väldigt stor riskfaktor som man pratar mycket om när det gäller stressrelaterad ohälsa. Så då blir jag nyfiken på att se, ja, vad händer med återhämtningen när vi får mer fritid och komprimerar arbetsdagen? För den här arbetstidsförkortningen innebar att man tog bort lunchraster, men att man jobbade kortare. Man kan inte riktigt säga att det är 6 timmars arbetsdag, för att man har 8 timmar en dag i veckan, precis. Men man jobbar alltså kortare, men man komprimerar tiden. Och då är det ju jättespännande, tycker jag, att se vad var upplevelsen av detta. Och jag tittade i litteraturen och det finns inte så jättemycket gjort när det gäller detta, och framförallt inte när det gäller svenska förhållanden. Vilket ju gör det ännu mer spännande. Och då bestämde jag mig för att göra 2 studier. En lite mer traditionell, där jag just tittar på det här med återhämtning eller behov av återhämtning med en enkät där deltagarna får fylla i detta under 2 år. Och då är det deltagare på den här avdelningen, operationsavdelningen och en kontrollgrupp. Men jag kommer inte prata mer om det idag. Förhoppningsvis kan jag prata mer om det en annan gång, för den är inte klar. Men den andra studien som vi ska prata om idag är vad vi kallar en kvalitativ studie. Och det betyder att det handlar inte om att hitta statistiska samband eller att titta på stora grupper, utan vi vill titta på en liten grupp som kunde säga någonting om forskningsfrågan. Det är liksom forskningsfrågan som styr hur man lägger upp en studie. Då handlar det om vad är upplevelserna av arbetstidsförkortning. Och här var det då undersköterskor och sjuksköterskor på den här operationsavdelningen som hade eller har arbetstidsförkortning. Och då hade jag som tur att Helena och Gunnar, psykologstudenter, kontaktade mig och ville vara med och hjälpa till i det här projektet. Så det var jätteroligt och bra. Och då har vi gjort den här studien där Gunnar och Helena har intervjuat 11 personer på den här avdelningen. Alla som hade den här arbetstidsförkortningen blev inbjudna att delta, och det var drygt 100 personer som det gäller. Och 11 personer blev alltså intervjuade, så det är ju 10%. Men som sagt, det handlar inte riktigt om det här med generaliseringar, utan det handlar om att personer som har någonting att säga om detta ska berätta om sina upplevelser. Och också ska jag tillägga att den här metoden passar väldigt bra när vi vill ha ny kunskap. Vi vet ju som sagt inte speciellt mycket om detta. Speciellt inte kopplat till återhämtning på social arbetsmiljö. Och då är det ju väldigt bra med en flexibel metod där man kan fråga och få reda på nya saker. Så att det var så vi gjorde upp det hela. Som sagt, 11 personer, en man, 10 kvinnor blev intervjuade. Och själva analysen, ska jag inte gå igenom detalj, men man analysera de här intervjuerna väldigt systematiskt, tittar ord för ord och försöker hitta teman som kan representera det deltagarna sagt. Och det är det som är resultatet. Och Helena här ska berätta lite mer om vad vi kom fram till. Ja, när vi har analyserat data då så kom vi fram till 5 huvudteman som vi ska prata lite om i detalj. Och beroende på hur mycket tid vi har, så ska vi se, de första 3 kommer jag gå igenom lite mer noggrant och efter de 2 sista lite mer summariskt. Och det var en mer hållbar arbetssituation, livsbalans, att ta hand om sig själv, konsekvenser av att vara självprojekt och en bättre vård. Och vi har tagit med oss citat från deltagarna för att beskriva och se vad man tänkte där. Om vi börjar med en hållbar arbetssituation, så var det ett tema som växte fram där deltagarna upplevde olika aspekter av just arbetssituationen och hur de kände att den har blivit mer hållbar. Det handlar om att organisera arbetet, de upplevde att de fått en bättre återhämtning. Arbetsklimatet känner vi förbättrat. Sen är det då effekter av klasserna.
inom parentes där det är deltagarnamnet så att säga, och sen är det radnumrerna så att alla intervjuer är numrerade så att man hela tiden ser att man håller sig så nära. Och det här är ju en aspekt av att orka med arbetet, att man faktiskt orkar arbeta heltid. Och det var ett par som beskrev det, att de har kunnat gå upp då från deltid till heltid. En annan aspekt att orka med det är att flera deltagare beskriver hur de orkar arbeta mer under själva arbetsdagen. Energin läcker längre. Och vilket gör att de känner sig nöjdare med sin arbetsprestation också. Ytterligare en aspekt. Det är det här med att orka arbeta ända till pensionsåldern. Det var en deltagare som beskrev det att nu, om vi fortsätter så här, då kanske jag faktiskt kan ha det här yrket som är ganska fysiskt krävande ända tills jag pensioneras. Så det är olika aspekter att orka med arbetet. När det gäller bättre återhämtning så sa en deltagare så här. Då blir det ju de här hemska klockorna när man jobbar kväll, dag. Och sömnen på de nätterna är ju för mig jättedålig. För då tar det en stund innan man varvar ner när man har kommit hem. Kommer i säng sent och så vet jag att nu ska jag upp tidigt imorgon. Och det här är nog vanligt just inom vården. Att det finns ofta sådana sena kvällspass och tidiga morgonpass. Och i och med den här arbetstidsförkortningen så har det blivit fler tillgängliga eftermiddagspass och man har också utökat personalstyrka så att vi har ökat flexibiliteten i schemat vilket gör att man alls oftast kan undvika den här klockan. Och det upplever många delar som är väldigt positivt och de känner att den här klockan har lett till störsrum och därmed sämre återhämtning. Så det här tycker jag var ett stort plus. Och andra aspekter på återhämtning gällande sömn till exempel, det är en del av det beskriver att man inte har värk längre på samma sätt. Och det i sin tur har stört sömnen innan, så nu har man inte sömn på det. En annan berättar att hon gärna jobbar eftermiddagspass, vilket gör att hon kan sova då och låta kroppen bestämma när den vill vakna och hon behöver sätta larm. Det är också något som är väldigt positivt att man får ostörd som en bra återhämtning. Sen i och med att arbetsdagarna är kortare så blir det mer luft mellan passen. Det finns mer tid antingen innan eller efter passen för återhämtning. Och de beskriver också det här, ett par deltagare beskriver att de upplever att det inte behövs lika mycket återhämtning efter arbetspassen som de gjorde innan. Så det är olika sätt som de beskriver hur och återhämtning kan påverkas av arbetsgivaren. Kanske ska jag säga också att det var tre skift. Ja, det var i huvudsak två skift innan då, förmiddag och eftermiddag. Och nu är det i huvudsak tre skift, så morgon, och eftermiddag och kväll. Kväll är riktigt lugn och halvtid. Så det är ungefär 7-1, ungefär 00:30-19:30. Och förbättrat arbetsklimat kan beskrivas så här. Vi hade en after work för något tag sedan och då var det en av killarna som sa vi är ett gött gäng nu, det är liksom lugnt, nu är det stabilt. Och det är klart att man är gladare av det, att vi strävar efter samma sak. Och det är också något som flera deltagare skriver, det här att det känns som att det är gladare stämning på arbetsplatsen, att de har mer skratt i korridoren. Någon upplever också att personalomsättningen har minskat, att det inte känns som att det är lika många som är på väg ifrån och ska sluta. Och de har också slutat med bemanningspersonal, vilket i sig bidrar till att skapa ett mer stabilt klimat i arbetsgruppen, att det är samma person som jobbar. Och sen så är det då där effekter av rasterna har tagits bort. Då ska jag tydliggöra också att det är lunchrasten som man säger borttagen och sen tror att man får ta en paus om tillfällen ger så att säga fysiskt, men man kan jobba 6 timmar utan. Det lät en mastigt först liksom, herregud man får ingen lunch, men
lunch och gå tillbaka och jobba när alternativet är så mycket mer lockande. Jag kan ta det. Och det är ett talande citat för många också av deltagarna, det här att de kan ta det negativa men inte allas, för de tycker att det är positiva utkomna arbetsdag väger upp. Sen så finns det några negativa aspekter, men som du sa att man kanske får räkna med att eventuellt ska man jobba 6 timmar utan rast, men ofta beskriver de, ges det möjlighet om man till exempel har 2 operationer, så emellan de här 2 när det ska förberedas så finns det möjlighet att ha någonting att äta. Man ska vara beredd på att det kan bli så att man får jobba 6 timmar istället. Och då upplever några att det inte är något stort problem med att man inte kanske behöver äta, medan andra kan känna det i kroppen, att man känner av att man skulle behöva äta, ofta då med regelbundet. En annan negativ aspekt som jag tror att alla deltagare tar upp är just det sociala då. Att, det blir inte lika mycket socialt umgänge på jobbet som det var innan när man hade raster. Men de flesta tycker ändå att det väger upp att ha kortare arbetsdag. Och ett par deltagare beskriver också att jobbar man eftermiddagspasset och börjar 1 så kanske man kommer in tidigare och äter lunch med kollegor så att man får det där ändå. Och jobbar man morgonpass kanske man stannar kvar och äter lunch. Så att de får det där sociala, de tar sig det många i alla fall ändå. Så det var det temat om en mer hållbar arbetssituation. Sen kom det ett tema om livsbalans. Och det handlar ju om, som det står där, att i och med att de jobbar mindre så upplever de att balansen mellan arbete och fritid blir bättre. Och tack vare att det frigörs tid antingen före eller efter passet man jobbar så blir det lättare att göra saker som man behöver lösa i vardagen. Och då behöver det också öka kontroll över sin vardag, vilket vi går in på lite mer sen. När det gäller bättre balans då så är det som säger så här. Alla andra människor säger ju bara att man bara jobbar typ. Att det är hela livet går ut på att jobba. Men det känns inte så längre. Det är ju så här, jag har 2 delar. Jag har både jobbet och fritid varje dag. Det är väldigt gött faktiskt. Idag kommer jag hinna med liksom stan och ljusstöp och städning. Och sen kommer jag ändå liksom ha den på timmen som jag har. Arbetsdagen har tagit en stor del av ens dag. Men att nu så blir det mycket mer luftigt och balansen känns bättre. När man kommer hem från jobbet så är man inte lika trött som innan. Så man har energi att göra någonting och man har mer tid att göra någonting också. Så upplever de det. Och vardagspusslet så är det en som säger så här. Jag har tid. Och det är därför jag kan planera in de här sakerna. Utvecklingssamtal på skolan, handläkartid. Normalt sett annars behöver man ta ledigt. Börjar jag 12, ja då har jag 2 timmar på förmiddagen. Även om jag börjar 12 så är jag hemma till 7. Så då är jag ändå hemma och kan äta middag med familjen och hjälpa till att lägga dags. Ja, så utan min synpunkt är det jättebra. Och det här är också ett ganska talande citat. Det här med att det nya schemat för kortare arbetstid, att det skapar en helt annan flexibilitet och möjlighet att lösa de här ärenden och saker som man måste göra på fritiden då. Något som ett par deltagare har beskrivit också, det är att den här vardagsstressen som har funnits, som egentligen inte har med arbetet att göra, utan som har att göra med att man slutar arbeta, att man ska hinna göra det, man ska hinna göra det. Man beskriver att man känner sig jagad och sådär hela tiden. Att den känslan är borta eller har minskat. Det finns inte att göra sådana saker som måste göras. Och ökad kontroll över sin vardag kan beskrivas så här. Jag tycker det är jättebra att börja 1:30 och sluta 6:30. För då får jag ta det lugnt på morgonen och då känner jag liksom att jag mår bra. Det värdesätter jag mycket. Det här att man får bestämma lite sin arbetstid. Att jag behöver inte tvingas i klockan 7 på morgonen. Och på den här arbetsplatsen så har man haft önskeschema innan, så man har haft önskar hur man vill jobba. Men det verkar som att i och med att det är fler personalen, det är fler olika sorters pass,
så har flexibiliteten ökat. Så de upplever då, ett par deltagare beskriver att de upplever ökad kontroll, att både hur de ska jobba och hur de kontrollerar den tiden, men också hur de kontrollerar sig fritid, att de kan planera med vad de har mer tid att förfoga över själv. Det upplever de som positivt. Sen kommer då ett tema om att ta hand om sig själv. Och det här beskrivs, det finns lite olika sätt som man beskriver att man tar hand om sig själv. Det kan handla om att man motionerar eller att man tar upp en hobby som man inte haft tid för att göra innan. Det finns också de som beskriver att livet har fått en annan kvalitet eller fritiden. Och att de kan njuta och leva och inte bara överleva. Och så finns det också att de upplever att välmående från så när jag är fritiden så är den som säger så här. Ibland kan jag nästan känna som att jag börjar halv ett, att jag blir väldigt passiv. Och det kan störa mig lite, men samtidigt tänker jag så här. Men varför ska man alltid vara så aktiv? Bara att sitta med en kopp kaffe, sitta och läsa tidningen, läsa en bok eller sitta och virka eller någonting. Ja, jag värdesätter det jättemycket. Och det kan vi, för det är några också som beskriver på tränar och de är aktiva, men så finns de här ett par berättelser om att det är nästan som att det ska finnas en norm att man borde vara aktiv också, att man kanske borde träna den här tiden. Men den här personen då har landat i att nej, men jag vill kanske göra det här istället och ta vara på tiden på det sättet. Så det finns lite både och, hur de tar vara på sin tid. När det gäller att leva och inte bara överleva, så säger man så här. Det måste vara lite mer så här man ska leva, tänker jag. Och bara jobba, än bara jobba hela dagen och gå hem, hämta trötta barn och vad det nu är. Man kommer hem och det är eftermiddag, man hinner vara ute i solen och orkar ta tag i saker och umgås. Umgås med familjen, ja. Och det är också flera som beskriver det här, att orken är en annan. Att i och med att man har orken så kan det vara så att jag vill umgås med mina vänner och jag tycker att det ska bli roligt istället för att man tänker att jag borde umgås med mina vänner men jag orkar inte riktigt. Och det är lite den här kvaliteten som jag tänker att det finns ork, energi och lust att göra mer i tiden. Ja, men det är ju att man är inte trött i kroppen. Det är att man jobbar 6 timmar och då är jag fortfarande pigg i kroppen. Jag kan gå och träna på gymmet efteråt. Och det finns också flera deltagare som beskriver det här att jag känner mig gladare, jag känner mig piggare. Det är ungefär som man kan, ja, man kan mäta det också. Men, men det är så de upplever det, att de känner att de ska må bättre av det här. En annan sak som de beskriver, det är det här, det är flera som har beskrivit tillgång till ljuset, att de har tillgång till dagens ljusa timmar på ett annat sätt och solen. Och det upplever de också som positivt, att om jag börjar sent så kan jag gå ut och få ljus fastän det är vinter eller så. Så det är också en aspekt av världen som har kommit fram. Sen är det ju det här, i och med att det är ett projekt på 2 år så beskriver deltagare att de upplever en viss oro i framtiden. De vet inte vad som ska hända efteråt. Det finns, de vet om att det är bra för att det ska produceras mycket. De vill gärna göra det ifrån sig. De undrar vad kommer hända med avdelningen, vad kommer hända med min anställning, vad kommer hända med schemat. Ska det ta slut? Ska det fortsätta? Det finns mycket sådana tankar. Och samtidigt som det finns de tankarna så finns det också en väldigt glädje och entusiasm inför projektet. De känner att det är ett privilegium som de vill värna och de vill verkligen att det ska fortsätta. Sen upplever de också att personalrekryteringen förbättras, att det är mycket lättare att rekrytera och behålla personal i och med arbetstidsförkortning. Det ska vi kanske också tillägga att när vi började intervjuerna i november, och jag tror att det här projektet drog igång på halvår i februari, men i november samma år, då var det fullbemannat. Så tidigare hade det hela tiden varit underbemannat, vilket jag också
också såklart påverkar arbetsmiljön. Ja, och det var mycket under upplärningen. Nu står det folk i kö. Ja. Så ovissheten för framtiden skulle man också säga så här. Om de nu skulle sluta med det här och bestämma sig för att vi vill inte ha det i fortsättningen så kommer folk fly här. För hur det är så är det här en kirurgisk verksamhet vi jobbar med. Och många är tycker att det är en jobbig verksamhet. Så de här sex timmarna, de väger upp det. Och det är många som beskriver det på det här sättet också. Att vad kommer hända? Kommer folk stanna kvar? Många kommer att sluta. Det finns en oro där. Just det här också att de är medvetna om de ekonomiska faktorer som spelar in. De är noga med att redovisa varför saker försenas kanske, varför operationer inte går riktigt som de skulle. De tänker att vi vill att det ska fortsätta så de vill visa liksom den bästa sidan som de kan. Och vi gör den, främst oss då, som intervjuer också medvetna om när någon tycker att det här påverkar produktionen kanske i negativ riktning, men det har egentligen inte något att göra med den arbetstidsförkortningen. Så det finns en oro där. Och privilegiet så säger de så här. För det är ändå ett förtroende, en gåva vi har fått, en möjlighet som man vill förvalta. Och det är också något genomgående där, att man upplever att det är verkligen privilegium. Och det finns någon som beskriver också att de tycker att det borde spridas, fler borde få ta del av det här. Speciellt inom vården, om de tycker att de är tuffa. Och det är något man verkligen vill värna, man vill göra sitt bästa för att ha det kvar. Personal och rekrytering, så ser man så här. Det är ju folk som har liksom frivilligt kommit hit på grund av detta. Vi som har börjat, upplever jag, kommer in med en otrolig energi och positiv inställning. Som jag tror kan ha höjt hela avdelningen också. Och det är inte bara att du kan få hit folk, utan du får ju också, det är väldigt bra folk också. Mm. Och ett par av de intervjuade, de började sin anställning på grund av projektet. Och andra har stannat kvar på grund av det. Och i och med det här alltså, så beskriver man att arbetsplatsen har haft ett rykte som kanske inte har varit det bästa. Men nu i och med den här arbetstidsförkortningen och projektet så känner man att både inom arbetsgruppen och på arbetsplatsen så har det vänt. De känner att de jobbar på en positiv arbetsplats, och de blir roligt, de är aktiverade och de känner att de utifrån har ändrats. Att de kan få till sig att åh, arbetar du där, vad roligt, du kan inte vara den rättningen här innan. Så det påverkar positivt. När det gäller en bättre vård så upplever några deltagare då att tack vare arbetstidsförkortningen så leder till att de genomför en bättre vård och ett bättre arbete. Det finns olika aspekter på det. Både det här med ökad vårdkvalitet och att de på ett mer effektivt sätt utnyttjar de resurser som de har på avdelningen. Så ökad vårdkvalitet då är den som säger så här. Ju färre byten man har, ju färre dödöppningar det är, alltså ju färre personer som är inblandade, desto mindre är risken att man ska få ett missförstånd eller att någonting blir förglömt eller att någonting blir missuppfattat alltså. Ju fler människor som blir involverade i någonting, desto fler källor på fel. Så är det. Och det är ett par rödhållare som beskriver just detta. I och med att man inte behöver göra det här bytet i lunchrasten när man ska älska in och komma in. Man ska berätta någonstans man är i proceduren och sen ska den gå ut och sen ska den komma in igen från lunch kanske och bli lämnad igen. Så nu känner man att det är mycket bättre fokus. Att jag kommer in, jag kanske har en eller två operationer inplanerade. Jag vet att det är det här jag ska göra. Jag kan fokusera helt på det och då upplever de då att de gör ett bättre jobb. Och också det här att ja, men jag jobbar, sen kommer den och löser mig. Men sen går jag hem och så tar den personen vid och avslutar. Så det tänker jag på så typ att det blir färdigt. Mm.
forskare så säger de så här. Då fick man ju också, för att inte hamna i den situationen, börja runda av tidigt på flera salar. Och så kanske man var klar redan klockan 3 för att folk inte skulle sluta 4, skulle sluta 4. Men det går ändå inte att börja med nästa operation, för det skulle ta för lång tid. Så därför blev ju inte operationssalarna utnyttjade effektivt. Och det är också en stor kostnad att de står tomma. Det kostar ju jättemycket. Och här ser jag också hur en deltagare beskriver att det nu känns som att de utnyttjar resurserna mer effektivt. Och i och med den här aktivkopplingen så kommer de också öppna upp en extra sak som hade stått tom innan. Så de kan utnyttja den då som precis är en längre tid av dagen. Det var en del som kom fram från analysen. Så om man ska sammanfatta här så upplevelserna generellt är väl att det har påverkat positivt på många områden i deltagarnas liv. Både fritid och på arbetet, att man har fått en bättre arbetsmiljö att göra dem. Samtidigt så finns det negativa aspekter där den här plasten har tagits bort. Vissa kan klara av det, vissa känner att det är lite för jobbigt. Eller kroppsmässigt liksom att klara av utan mat. Så det är intressant på om man ska titta forskning framåt att se hur skulle man behöva följa med en längre tid för att verkligen se hur det här att ta bort plaster påverkar hälsan på lång sikt. Ja, jag tycker också att det här är väldigt intressant, för det är lite annorlunda från Svartedalen på så sätt att det här förslaget kom från avdelningen själva, alltså personalen själva. Hur ska vi göra för att lösa de här problemen vi har i arbetsmiljön? Då var detta ett av förslagen, så att det kom ifrån personalen själva och delaktighet är ju en väldigt viktig faktor. Och då är det ju jättespännande att se, de själva tyckte att det här skulle vara en bra lösning och då blir det viktigt att utvärdera det. Så det var alltså inte ett politiskt beslut. Och den andra biten som jag tror är viktig att kommentera, det är ju att ni som intervjuar, och vi diskuterade ju också innan, alltså att vara medveten om detta, det här att sälja in, alltså att de är väldigt rädda att det här ska tas bort. Och det var ju väldigt viktigt att också fråga om negativa aspekter. Sen är det självklart att vi kan ju bara analysera det vi får in, det är det de säger. Men det har varit väldigt viktigt också att vara medveten om det, att det finns och verkligen fråga vad det finns för aspekter som kanske inte bara är jättepositiva. Och det är ju väldigt intressant det här i stressforskningen så kan vi ju se att om man har ett väldigt intensivt och tungt arbete så är det på fritiden äts det upp så att säga. Vi ser stresshormonerna är höga fortfarande efter arbetet och även det är svårare att komma igång med träning och andra bitar. Så att man får liksom delvis betala för det på fritiden. Så då är det ju intressant att se när man får mer fritid som vi beskriver här, är det bättre? Man har mer fritid, man har mer återhämtningstid. Å andra sidan när man komprimerar arbetet och tar bort pauser, är det bättre? Eller är det bättre att ha luft i systemet, att man har en hållbar arbetssituation och jobba med det? Det vet jag inte riktigt ännu, men det känns som att det är många nya frågor utifrån de här resultaten. Spännande. Så som alltid måste man avsluta med ja, mer forskning. ja, det måste vi avsluta med. Och nu är det ganska bra läge för lite frågor eller diskussion som vi kan ta upp för. Tack så mycket för detta. Ja, det finns möjlighet till frågor.